typ orgar. Okej, okay. Orgar, mellanrum SV, mellanrum pool och sen kan komma upp. Det är text. Orgar, vad heter det jag ska skriva? Orgar, mellanrum SV, mellanrum cool och sen kommer några siffror. Jag fyra, ett, fem. Välkommen hem. Och idag ska jag leta efter clowner. Leta efter clowner. Okej, men alltså på riktigt, de såg en clown. Man, vi såg dem kickade. Varför ska vi inte kicka? Vi kan leta oss andra klockan. Jag vet, man, varför skulle jag inte kicka? Om ni inte hade kickat, man skulle vara död då. Fuck, jag kan inte känna. Jag såg att det springade borta. Oh my god, vi kan inte tro. Han var längst där borta. Åh, fast han var där borta. Så jag såg mig som kickade. Alltså, jag såg någonting där som gick. Alltså, du är vid dörren. Jag vet att jag måste gå in och köra. Ja, vi såg någonting. Oh my god. Jag vet inte vad han hade. Men jag såg att han hade en spade. Och han drog någonting. Alla kvartar nu. Du kan ju kanske en död kropp. Tror du att det inte är någon av oss som är där inne, eller? Tänk om det är Hamoudi. Tänk om det är Hamoudi. Adam. Stor Adam. Haidar. Eller kanske jag. Ingen vet om jag är den riktiga Armin. Du är fake Armin. Du stöter på att han är fake. Du är inte fake. Eller är jag? Oh fuck! Shut Alex! Shut Alex! Ivan, vad fan? What the fuck? Jag kan se någonting! Jag kan se någon pizza också. Samara! Ej, det är Samaras kläder. Vita. Den är borta! Den är borta! Den är fucking borta! Vad? Vad the fuck? Vad är det? Vad? Oh my god, jag kan se. Jag kan fucking se. Det var det. Det är stolpen. Kolla. Visa dig att det var det. Nej, han sätter den där vita saken där borta. Gå ner och lägg också. Sätt den där vita saken. Hur fan kan det inte se? Du är så bredvid stolpen bredvid. Är du arga? Jag sätter mig arga där. Ey, what the fuck? Och kolla när Arjan, vi gick lite. När vi gick lite där, det var helt borta. Sen när vi kom där. Zooma. Fuck. Fucking hell, mate. Och ni inte kunde se det, mannen. God. Vad tycker du? Det rör sig lite. Det rör sig faktiskt lite. Det är vidde om. Är det något som står sig på? Han sa så. Jag ska på mig. Det är långt långt långt. Ja, det har man gått på. Jag fucking ser. Det rör sig! Man kan se, kan se den där vita. Det är exakt samma sak som mig. Arbi, vill du ha tjej eller? Nej. Eller jo, jag kan inte. Aj, hallå. Ser ni den där? Inte den. Titta inte där. Titta där. I den, det ser ut som en papperskorg. Det är en huvud. Jag kommer att se. Det där också. Han rör sig, ja. Alltså, nej, inte. Åh, Jan! Nej! Drivit den där någonting jag sa. Jag vet man hur jag kan se. Ivan ska verkligen gå. Alex, så säger jag hej då. Ses himlen! Du sa att du ska komma med oss. Du sa att du inte var rädd. Du sa att du inte ens var rädd. Man, jag får inte ens vara här. Fuck!
fucking hell, you're gonna fucking say nothing. Det var ingenting. Jag kan se någonting. Ulla brinna hit. Voila, såg en clown eller något. Men Alex såg också en clown. Man kan se inte vad man har. Samara! Se hur mycket de ljuger. Hur mycket ni ljuger! Jag har ju kram kameran och det har gått 6 minuter. Malin, man kan se någonting. Lite mörkare och lite ljus. Men det är en lapp! I mitten av träden har det hängat någonting. Ja! Jag kan inte se på det. Det där, det är ingen lapp! Det är ingen lapp! Men tänk dig. Det är en lapp! Om det var lapp, det skulle vara fyrkant. Men det kan vara runt. Vad har du? Det är inte runt. Men jag kan se någonting som rör sig. Något som fucking rör sig. Ivan! Ivan! Ivan, jag ser någonting som rör sig. Fuck this shit. Kicka hem!